det har varit fantastiskt roligt och det fortsätter att utvecklas och kvaliteten blir bättre och bättre tycker jag. Så konceptet supermarket kan växa ytterligare? Ja visst, det har ju skett lite grann tidigare också att vi har hjälpt till eller inspirerat till nya konstnärsdrivna mässor och sådär. Men det här, visst, det inom den här smala sektorn så är vi världsberömda liksom, och ledande som det så populärt heter. Nu står vi i Candlelands monter. Ja. Vad har vi här för någonting? Här har vi Jakob Nepras som är en konstnär som vi såg i Vilnius när Candyland var med på Art Vilnius för 5 år sedan när det var kulturhuvudstadsår. Och då upptäckte vi den här killen på portugisiska galleriet Art Hobler och har hela tiden pratat om den här portugisen som vi måste bjuda in. Han visade sig vara tjeck, men nu är vi jättestolta över att ha haft en sån här monter som alla pratar om. Otrolig konstnär. Okej. Tack så mycket.